Nej, men det ser ju som att de gör någonting. Nej. De ska ju ta film. Jag ska ta film. Nej. Det här är företagsekonomi. Nej, det är inte alls det. Det här är ingenting. Just det, vi har ju inget nu. Vi har djur. Vad ska vi säga? Hello, vi är på bussen nu och ska snart gå av i Rättvik. Vi ska jobba med att sälja hundgodis idag, första gången. Och det är lördag morgon. Ja. Yes. Yes, så vi är snart framme och ska gå av och sen börjar det 9:30. Mm. Om typ en halvtimme, 40 minuter. Får se hur det går, ja. Ja, nu är vi på plats. Snacka om nu. Lägger du ut på Instagram och sånt nu? Jag lägger ut på Snacka om först på Facebook. Nu lägger vi två stycken och skriver en konkurrens med vår. Det känns som att vi var så professionella sådana utlänningar som säger hundgodis. Jag ringer nu. De måste sänka volymen, tror jag. Ja. För ekar den tillräckligt. So, describe your feelings. Describe kanske det heter. Mm, okay. Och så kör vi en push. Party for everybody. Yes, come on and dance. Nej, oh my god. Den är söt. Nu är fast. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i 100 år. Jag viskar hon leva i 100 år. Hurra, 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 hurra. Jesus and the... Nej, du är förrädaren. Ja. Ja, vi har SO-lektion. Jag sa fel, vi har inte SO-lektion, vi har... Svenska, religion. Religion. Vi har religion och... Ja. Jag ska fixa skägget bara. Hello. Hur har du gått med dem? Inget annat djur i historien har tjänat...